budet att Maria, vår organist och cembalist som är havande, hade insjuknat. Och där vi tog en envis jakt efter en ny cembalist, och vi har ikväll med oss Anita Häggmark. Till följd därav så kommer även det andra numret på kvällens program, Preludium och fuga i G-dur för orgel, att utgå. Thank you.
Thank you.